Ska vi ta det här bara? Bättre om jag håller i det själv, annars ser det jättekonstigt ut. Hej allihopa, idag ska jag köra takeover på Helens kanal, så häng med! Nu ska vi vandra iväg. Ja, nu är vi framme här. Det var skitjobbigt att gå. Ja, och nu har vi käkat lunch. Ja, och nu chillar vi bara. Vad stel! Ser ni? Nej, men vänta, kan vi... Ja. Ja, just det. Där ska vi äta lunch. Men vet du om det? Vi... Men jag vet inte. Alltså jag hatar mitt liv, jag hatar allting, jag vill dö, jag vill gå hem. Ska hon inte komma? Alltså vad fan, vad är problemet? Vi har då varit vilse ett tag för att vi ska åka hem till... Alltså det blir lite kaos. Jättekaos. Men nu är vi tillbaka. Vi ska köra lite examination nu. Sen ska vi käka. Så går vi dra långt härifrån. Ja, nu har vi haft examinationen och det regnar. Och snart ska vi käka mat. Och sen drar vi hem. Är det så? Så är det. Ja. Kan du katta mitt i? Va? Kör nu. Ska jag köra nu? Okej, ja. Ska jag köra nu? Ja. Ja, nu står vi här med Lisa. Vi tänkte köra en liten intervju. Så vi börjar med... Vad heter du? Är du inte snart? Fan, vad dåligt. Fan. Okej, är du singel? Ja. Nej, det är jag inte. What men vad har du på mamma, Alice? Nej, jag bara skojar. Nej, det är jag inte. Nej, what? Favoritmat? Men, stör inte. Jag har ingen favoritmat. Nej, färg då? Svart. Fan, tråkigt. Du med? Ja. Har det varit en rolig dag? Nej. Nej, samma här. Eller, samma. Hur många barn vill du ha i framtiden? Inga. Säkert? Ja. Okej. Vill du ha några djur i framtiden? Ja. Mm, vadå? Hund, häst, katt, höns, nej skojar. Oj, vi ska bongård. Nej, häst och hund. Okej. Har du något namn? På djuren? Nej. Du ska ju inte ha barn. Så. Nej. Nej, okej. Nu ska vi tillbaka där vi satt. Oh my god, vilken modell! Vem är hon? Säg till mig.